Hejsan, hejsan. Här sitter jag igen i min lilla etydmakarstudio. Och idag har jag på mig en pickelhuva så här så man verkligen är pigg för att drilla och stå på sig. Så, det här är en stilig hatt minsann. Den är, ja, och den har en väldigt fin fjäder. Jag sitter för nära kameran så den syns ju inte. Men så där klär den mig. Nu kommer hatten ovanför kameran. Ja, idag är det ju den fjärde advent så jag skulle ha tänt lite ljus och gjort mysigt här, men inga levande ljus. Men jag har min egen lilla hembyggda adventsljusstake med fyra fagottrör som jag tänder här så fint och sådär. Och så kombinerat här, jag insåg att måste ju hålla, så här i ligger min mikrometer för mätande av fagottrör. Så, kombinerad adventsljusstake och mikrometerfodral. Jag ställer den här nere på golvet så får den liksom komma ur vägen lite. Dagens övning. Vi drar en lott här minsann. Dyker ner här i lådan. Och upp kommer några lappar. En lapp här. Oj. Jag håller på att välta omkull. Här ska vi se. En dagens övning. Som det står Jumperi nummer 4 på minsann. Ja, jag lägger den här borta på hatten där så länge så. Och ja, titta, jag har min, jag har den där Yes Lab hållaren idag här när jag övar. Och ett rörblad, igår hade jag ett nytt färskt rör. Det har fått ligga och vila lite grann och jag har putsat och donat på det, men nu tog jag ett gammalt här. Jumperi, ja. Och här står ju mina böcker på rad så här. Weissenborn och så. Ja, se, här var Jumperi-boken. Nummer 4 i progressiva studier här. Där har vi, ja titta. Där är nummer 4. Där. Och den har inga förtecken. Och den slutar på ett A. Och då vet ju alla att den här går då i, ja just det, A-moll som ni ropade så glatt där borta. Och så står det cantabile. Och det betyder sångbart. Så här då. Söndag, fjärde advent. Tar vi en liten sångbar. Sångbar cantabile etyd. Ja, jag skulle ju ha fixat notrader här men jag har inte hunnit gjort det. Det är full fart här med grejer som händer hela tiden. Så imorgon ska jag göra en notlinje förstorare här så vi ser vad det ska bli. Vad det blir för någonting av de här noterna som står på varje etyd så här. Det kan ju bli en världens bästa melodi. Man vet ju aldrig. Eller också kanske blir en skitdålig så att det blir ingen bra etyd av det. Men
Ett A eller F. Ja, jag misstänker att det är nog basklav här. I och med att det är fagottnoter. Så det är, då är det så att det där är ett A. Mm. Jag hänger upp den. På mitt klädsträck där. Så, där hänger den nu bland de andra lapparna. Och nu är det faktiskt bara 4 lappar kvar. Wee! Så att sen har jag kämpat mig igenom det här. Och det blir tråkigt. Vad ska jag göra nu sen då? Jag får göra en sån här dagens etyd varje dag. Nej, det blir för jobbigt. Mm. Vi nöjer oss med det här. Vi ses imorgon. Då är det den 21 december. Och ja, det är ju årets mörkaste dag också. Så det är ju muntert att tänka på. Men sen vänder det. Snart får jag sjösätta min båt. Och då sitter jag inte här och spelar tyder. Då ska jag ut på sjön faktiskt. Men ja, vi ses här imorgon. 21 december imorgon. Hej så länge. Thank you.